Alltså det här ser vi hur, här ser vi hur boomer de är. Ja men det där är ju S-tier musik för helvete. Det är 64, det pratar ju, det ligger ju dig varmt om hjärtat. Ja, det dissar du. Ja men det, jag bara säger hur boomer de är. Alltså det här märks att det är 30 plus. Boomer. Det här är 30 plus spelare. Alltså det är 2 år till pensionat. Det är låtvalet. Alltså. Alltså det är ju en banger, det är ju en banger. Banger. Jag menar Michael Jackson har gjort också många bangers, men det är också boomermusik. Ja, det betyder inte att det är dåligt för fan. Nej, alltså boomer är inte negativt, det är bara objektivt sanning. Ja, okej, okay, ja. Fair. Okej, nu är vi igång. Logisticus mot KJH, Mega Man mot Palutena. Det är en projektilmatch, skulle jag inte säga. Vill du ta LG? Vill du ta en cig eller? Det är fel av Rona person som inte håller på med self-harm eller? Men jag känner att jag fått in mig tillräckligt med nyckeltid. Det är jämnt än så länge. Nej? Det är jämnt än så länge. Vad är max här i centrum uppet? Vet du hur länge max är uppet i centrum? Vad sa vi? Tror du max är 27 här eller? Det tror jag inte, men 12 tror jag. Ah, kack. Är det stängt alltså? Jag har ingen aning, du får googla lite. Men, och kommentator sättet. Oh, trasiga skor in the chat! Han joinar ju. Tjena trasiga skor. Welcome. Fan, synd att du joinar nu. Du har missat på riktigt feta matcher, men jag tror det kommer vara intressant att se. Vi pratar inte om Skaraborg eller Göteborgs resultat idag. Alltså, nej. Vi kan nämna att någon kom till topp 8, men vi nämner inte vilken placering. Fan, du hade tyckt det var kul här, trots jag skor. Övertygad om. Jag vill tacka Smash Trolls som gav mig andra sid. Det var ju deras misstag. Fick du andra sid? Jag hade andra sid. Sheesh! This food is straight buzzin'. Buzzin'. Men Stig's by left too good alltså. Ja. Oh. Oh. Jag måste inte ta luft. Ja. Nej, det blir det här först alltså. Innan jag fryser ner min huvud. Jag ska köra bäst av... Nu ska de köra man i matchen. Ja. Åh. Logistikus. Skönt att höra att Max är uppe till klockan 4 och blir lite mat sen, vad gött. Okej, tillbaka till matchen. Logisticus har extremt, måste göra något. Ja, ah, nej, han hinner inte göra någonting innan snabbt lösa upp. Okej, 2 stock lead. Megaman har högt tryck. Nu är det en, om du menar Mattias, om du menar du just loser quarters finals, så har vi 2 loser quarters finals enligt vår TO här. Ja, han sa att det bara en till, jag sitter bara här och som ett frågetecken. Men nu är det Logisticus mot KJH. Är det Mattias? Är det en retro kid som har tunnat in, eller? Nej, det är någon annan. Är det någon? Ja, ah, det är det alltså. Okay. Tänkte att jag känner igen Mattias, då måste det ju vara den Mattias. Nej. Vi ser. KJO tar första gamet. KJH är på on the roll idag. Också. Ja, okej. Okay. Ja, det börjar vid 21. Det håller fortfarande på. Det ser ut som att vi kommer vara aktiva till 0-2 här på turneringen. I och med att det fortfarande är losers vi kör nu. Så jag skulle nog tippa på att vi håller på till 1/2-2 i alla fall. Ja.
Amen. Det är ju som morgon för dig. Ja, nu är det ju... Nu börjar... ja, jag är nattjobbare då. Så nu har natterna bara börjat, eller dagarna bara börjat för mig. Är det varje dag du är natt då, liksom? Ja, jag jobbar ständigt natt. Ja. Så det vänder aldrig tillbaka egentligen. Utan det, jag opererar på natten och sover på dagen. Vi ser ju... Hur börjar du då en dag liksom? 22 börjar jobbet. Till 07.30. Så 9,5 timme är det. Vem är det som kommenterar? Ah, det, ja, jag vet inte om jag vågar nämna mig by name nu när jag kommenterar så dåligt. Men det är Jelshi från Skara e-sport. Som håller, vi håller lite locals där borta i Skara. Ni vet om ni har talat om Skara Sommarland. Där borta spelar vi lite Smash ibland. Rätt så ny Tio där borta. Men ja, så det är jag. Och så sitter min kollega Gigi här. Jesper. Ja. Jag är också där. Ja, är vi därifrån. Om ni är sugna, om ni är i Skara-området och är sugna på lite Smash någon söndag, så har vi locals varje söndag. Hjärtligt välkomna. 4 till... ja, exakt. 16 till 20. Skara takeover, let's go Stronky. Det är lika bra. Det är synd att inte Stronky skulle kunna komma hit idag, men det är gött att ha honom i chatten. Känns bra. Sitter din kompis med också, Stronky? Din, jag vill säga sambo, men det är inte sambo, men... Du menar... din polare, fan hette han nu igen. Ni pluggar ju ihop. Ja, du fattar vad jag menar. Sitter han med, eller? Holkers, menar du? Holkers, ja. Just det. Jag har tappat bort Inge innan, det är lite bra. Det gör han inte, han studerar. Håkan. Ja, just det. Håkan Holkers. Just det. Dåligt ändå, han gillar ju smack. Han kan ju sitta och kolla. Okej, det är rätt tajt här nu mellan KJH och kvaliteterna. Ja, verkligen. Vem, om, är det någon som kan analysera den här matchupen åt mig? Vem är det som har fördel i den här matchupen? Och varför i så fall? Det hade varit kul att veta, ni som kan lite mer om Smash än vad jag kan. Jag skulle kunna tänka mig kvaliteterna, men jag vet inte. Varför då? För att hon kan komma in lättare. Okay. Jag ser ändå liksom en grej att hon kanske inte kan komma in med sina nares och sånt med alla projektivs pressure som man har sig av verkligen. Det är ju inte en match att man ser liksom varje dag. Nej. Vad jag har förstått med Mega Man så är det typ, man vill ju hålla ett jämnt tryck med olika projektiler på dem hela tiden. Man bygger upp en slags vägg med det typ. Gör det svårt att komma in liksom. Ja. Mega Man har väl bra out tools. Fan, nu kanske jag har svårt att komma in exakt. Men hon har sina egna projektiles. Ja, exakt. Hon har ju både neutral beam då och side beam som ja, hon kan använda sin fördel. Det står 1-0 till KJH. Inne på andra matchen och det ser väldigt jämnt ut. Man ser det. Väldigt jämnt. Final stock situation. Vad sa du? Ja, okej. Okay. Stig kommer in här lite och glänser. Det var grand final. Yes, Stig, den som vinner den här får då möta Stig. Ja, alltså jag skulle också säga att det känns som en even matchup ändå. Ja, för att se när hon väl kommer in antar jag liksom, då är hon verkligen inte så här övertag över för att hon kan nair-traina Mega Man. Sätta mycket pressure på Mega Man då. Men jag vet inte hur Mega Man liksom ter sig jämfört med andra karaktärer i det här spelet alltså. Nej. Nu ska vi se om Mega Man kan... tecken! Någon tecka? Igen. Så kan han göra en comeback. Det är ju final hit nu. Han hoppar ner. Är det dodgen? Nej. Nej! Vad unfortunate. Oh no.
HJH tar andra gamet. Mattias, jag tror du precis missade Winy Stig-matchen. Den ska vara uppdaterad, men i och med att Björn Tio sitter och spelar just nu så Stig vann mot Winy, gjorde han. Gjorde han, va? Det var, blir det 3-2 där, eller 3-1? Någonting sånt blir det i alla fall. Ja, vi kan väl ändå uppdatera då, så går HJH2. Men jag tror att det var Stig körde Byleth och Winy körde Joker, så det var ingen Cassio mot Cassio där inte. Nej, just det. Det var, jag tror inte de körde längre. Nej, nej. Nej, jag har hört att Stig byter main väldigt ofta. Har jag fått höra nu här ikväll. Typ det är en ny main varje dag, tror jag. Ja. Jag och Def pratade lite om det förut. Det har ju många karaktärer, så det är inte så konstigt egentligen. Nej, det är sant. Ja, jag har också haft karaktärskris ett rätt bra tag nu. Ingen aning om vem jag ska plocka upp. Nej, det är unfortunate. Har Logisticus druckit för mycket bärs ikväll, eller hur går det? Svar troligen visst ja. Ja. Jag kör ju Pyromithra själv bäst. Jag gillade Winy's FGC-karaktärer. Jag spelar FGC själv. Jajamän. Men han kör ju Terry fortfarande, gör han ju lite Winy, tror jag. Ja. Han körde ett gång där förut i alla fall. Ja. Och vi ser om man kan fånga honom för en smash attack så att den blir lika. Vi ska se. Vilken FGC-karaktär kör du då, Mattias 145? Vilken ingår i FGC? Det är då typ så här. Ja, Ryu, Ken, Terry, alltså fighting game. Okej. Aha, han kör, spelar bara Ryu, Ken i turneringar. Men jag är nog bra med Terry och Cassia också. Då är det riktigt så här labbsnubbe. Det är andra gången han missar sin... Det går otur på hans sida här nu. Nu ska vi se om han kan... Ja, han stänger ut i stoppen. Nu ska vi se, kan han... Få ett cool här och sen få lite momentum, så kanske han kan ta tillbaka det här. Nej, jag vet inte. Jag är inte förtjust att spela själv FGC-karaktärerna, tror jag. Det nej, lite nej, nej, de har inte heller tilltalat mig så mycket. Jag håller mig till alltså icke-DLC-karaktärer. Jag vet inte, vad säger man? Antar jag. Jag håller mig till bara DLC-karaktärerna. Ja. Jag menar ny DLC-karaktär när den kommer liksom. Ja, men det är kul att testa liksom. Men jag har ju inte så många timmar på Smash än, så jag antar att jag... Ja, jag har inte kört så mycket de vanliga än, så för mig är ju liksom alla karaktärer lika nya liksom. Ska vi se. Jag har liksom kört varenda gång det har kommit nya karaktärer, jag har kört dem typ såhär, men nu är det Pyromithra jag gått till igen. Det är ju liksom... Ja, apps. Uppåt ben, va? Up-tilt, tror jag. Är det up-tilt? Ja, tror det. Är hans up-tilt som Marios uppben? Hans up-tilt är Shoryuken. Ja, det är det? Ja, yeah. Det är från Capcom. Det är liksom det är en nod till Street Fighter från Mega Man-spelen. Ah, Shoryuken! Ja. Jajamän. Och det var då 3-0. Ja,